Hej och välkommen till ABC persisk mat. Idag så ska jag laga en fantastiskt god citron- och örtkyckling som går väldigt fort att göra. Det tar totalt 30 minuter från början till slut. Och jag hoppas att du ska gilla det här receptet. Om så, överväg gärna att prenumerera och glöm inte att ge tummen upp. Och som vanligt så har jag alla ingredienserna nedanför den här videon. Men vill du lära dig lite tips och tricks, så behöver du nog besöka min blogg. Låt oss börja se hur fantastiskt enkelt det egentligen är att laga den här extremt goda citron- och örtkyckling. Här ser ni vad som behövs, och som vanligt så innebär det att mise en place, vilket innebär att ni måste ha allting i ordning innan ni börjar laga maten. Och ni kan också ladda ner det på min blogg. Börja med att värma en panna och häll i lite olja. Det måste vara ungefär 130 grader innan ni tillsätter schalottenlökarna och steker det i 2 minuter. Salta gärna lite så att det drar ur vätskan. Sen tillsätter ni champinjonerna och steker det tillsammans. Rör om då och då. Salta och peppra även det. Det tar ungefär 5 minuter eller tills dess de är karamelliserade. Och sedan tillsätter ni rivet skal av citron, en matsked hackade rosmarin, en och en halv matsked hackade timjan, färska. Och steker det i 1 minut. Sen tillsätter ni vitlöken. Och nu är det jätteviktigt, så fort ni börjar förnimma aromen ifrån vitlöken, då tillsätter ni faktiskt då vätskan som är då vin. Och ni kan också använda vatten i så fall. Läs mer om det på min blogg. Låt allt koka 2-3 minuter innan ni tillsätter kycklingfond. Och låt det koka ytterligare 2 minuter innan ni tillsätter 1,5 deciliter grädde. Och rör om och låt det koka. Blanda 2 teskedar majsena med 2 teskedar vatten. Och blanda det i såsen tills dess ni får den konsistens ni önskar. Då tillsätter ni spenaten och rör om och även citron, pressat citron. Då håller ni det här varmt, ni måste smaka av det. Så börjar ni med kycklingen. Lägg det på lämpligt underlag och så salta och peppra på bägge sidor. Sen vänder ni det då i 3 matskedar vetemjöl. Och sätter det åt sidan innan ni börjar steka det i smör. Pannan måste vara ganska varmt. Jag hade det 180 grader. Och så lägger ni i kycklingbitarna. Och vänder det efter 1 minut. Men stektiden beror på hur tjock de här skivorna är. Jag hade väldigt tunna. Och det är underbart gott att ha det till pasta, ris eller potatismos. Som vi säger i Iran, nushejan eller smaklig.